Ryan 5-5. Grön 4-9, Gustav 49. Har jag bingo någonstans? Roland! Vad hände med brun 7? Brun 7? Jag har inte dragit någon brun 7. Finns ingen brun 7 här. Brun 7? Tänk på att det är ett jumbopåse med skumgubbar utan armar i botten. Titta ordentligt nu här. Gul 61. Göran 6-1. Den är rosa, Mikael. Vitryssland 3-1. Kan du inte dämpa här i högtalaren? Va? Grön 57. Göran 5-7. Vad vill ni leva om här? Bingo någon? Bingo. Det borde definitivt finnas en bingobricka där ute nu. Kan du inte stänga av högtalaren? Gustav 4-7. Det är ju bara Roland där framme som spelar ändå. Blå 1, som i båt 1. Bingo! Bingo! Har jag bingo i salongen? Ett ögonblick, ska vi kontrollera? Har vi en vinnare? Jag tror det, för det är tre. Vi har tre nummer här nu. 6, 7, 6, 1 och så 7, 1. Då bildar det en linje där. Vi saknar 32 siffror här. 74 och 64 har vi inte dragit. Ska de vara... Ska det vara en hel rad här? Ja, det ska vara en hel rad. Jag trodde man hade tre och bäst av tre, sa du. Nej, det har jag aldrig sagt. Jag har aldrig sagt bäst av tre. Jag har sagt det ska vara... Ge en påse nu så det blir tyst här. Jag tror det var synd. Låt han få bingo nu så det blir tyst här. Nej.